Jag säger så här: må bäste man eller kvinna vinna. Vart är vi på väg? Tio poäng. Ett klassiskt svenskt bakverk från 30-talet som innehåller bland annat mandel skvallrar om platsen vi ska besöka. Åtta poäng. Det här blir en ganska lång tripp. Och trippa är något man kan äta här. Det är kanske denna uppfinnare från 1450-talet gjorde, för han kommer just härifrån. Gandalf, Leon och Amelie gestaltar en historia bakom denna kända person i filmen från 2009. Sex poäng. Denna flagga är från en del av detta land. Hästen Pegasus är en symbol för frigörelse under andra världskriget. Och apropå krig, ett inbördeskrig bröts ut mellan två provinser här år 1497. Den ena stoppade all saltleverans till motståndaren i hopp om att svälta ut dess folk, då man trodde att bröd inte skulle göras utan salt. Men det visade sig att motståndaren anpassade sig till detta, och än idag äts det bröd utan salt här. Fyra poäng. Här liras det mycket fotboll och landets herrlandslag kallas även för Gli Azzurri, på svenska De Blå. Nu är vi nere vid tre poäng. I Melodifestivalen år 1975 sjöng Björn Skifs om denna herre. Han är konstnär och även han kommer från detta ställe. Ett känt konstverk av honom är denna takfresk i Sixtinska kapellet där Adams skapelse finns att beskåda. Poäng. Kolla in denna klassiska scen från När lammen tystnar. A census taker once tried to test me. I ate his liver with some fava beans and a nice Chianti. Ja, Hannibal Lecter åt alltså hans lever tillsammans med bondbönor och vadå? Det kommer från just detta distrikt.
1 poäng. Här kan man äta pizza, det finns lutande torn och mycket mer. Ja, vi ska ju inte bara till Scania i Södertälje. För nu måste vi byta språk till engelska. So now we go to Scania!